Jag tycker att du ska artikulera när du pratar, Åsa. Eller hur? Du vet de här R och R. Eller hur? Jag vet. Ja, jag vet. Jag vet att du kan det. Hej, välkommen till Gamen och PT:n. Det är jag som är Åsa. Nej, det är det ju inte. Jag som är Fredrik. Och det är jag som är Åsa. Ja. Jag tänkte vi ska... Vi tänker... Hur har veckan varit, Åsa? Har vi gjort någonting roligt den här veckan? Jobbat. Är det tränat. Ja, men du tränar ju hela tiden. Tänker jag. Jag menar, ta bara... Hur många gånger har du tränat idag? 3 timmar. Ja, men hur många gånger är det? 3 pass. Ja, är det det? Ja. Är det 3 gånger? Ja. Du har tränat 3 timmar idag. Bara. Bara. Ja, det är bara det. Mm. Och jag vet att Åsa fixade ju ett gymkort till mig nere på Hallströms i förrgår. Jag tyckte det gick ju väldigt bra, tyckte jag, när vi väl gick därifrån. Och så bara, ja fan. Jag tränade axlar, armar och lite bröst. Dagen efter och nu också har jag väldigt svårt att sträcka ut armen för att jag har sträckt mig. Det första jag gör i bicepsen. Så att jag har väldigt svårt att sträcka ut armen i, alltså helt rakt ut. Den här går det bra. Och sen gör det ont när jag lyfter upp armen så här. Så att jag har sträckt mig fruktansvärt mycket. Och den här, titta, jag kan knappt sträcka ut den. Och det komiska så att jag sa att du skulle ta det lugnt. Ja, men grejen är den, jag tyckte att jag tog det lugnt. Alltså, jag tyckte, ja men jag provade ju lätta vikter många gånger. Och liksom, nej men det händer ju inget, jag känner ju ingenting. Jag tänker, det ska ju kännas ändå lite grann. Dagen efter. Ja, absolut, ja, jo, nej men nej, jag tänker inte förneka om att jag lyfter för tungt. För det vet jag redan om att jag gjorde det. Det är ingen snack om saken. Men har inte en annan roligt i veckan då som du kommer på rak arm att... Det är liksom... Det är någonting speciellt väldigt kul som... Ursäkta, nu häller jag upp kaffe. Det är lite roligare att prata då om man har typ att smutta på jämna mellanrum. Nu körde min träning i tisdags. Mm. Hur många var det som kom? 3. 3? Ja. Nej, men det är ju bättre än ingen. Och det är ju jättekul. Jättekul att det har blivit så... Alltså... Då blir vi. Sen kan jag väl tänka mig att det blir ju det. Vissa gånger kanske kommer 13, ibland kommer det 5 och nu sist kom det 3. Jag menar, innan jul kom det ju ingen. Jag tänker, mycket sjukdomar nu också. Så. Ja, jag menar, vi är inne i februari. Jag menar, det, herregud. Det är så det är. Jag menar, det... Så hade jag pedeträningspass idag på Norrgym och då kom det 2 stycken. Ja, det är kul. Det är ju liksom värt att göra sånt där. Och sen så har jag en kollega börjat prata om en annan aktivitet. Mm. Men det kommer sen. Det kommer du inte ut med än. Vi får se. Vi får se helt enkelt hur det blir med den där. Vi ska försöka komma på ett citat varje vecka. Om inte annat kan vi får se lite grann om vi kommer på något roligt citat. Vad tror vi? Jag menar, vad ska det innehålla? Liksom, själva citatet. Ska det försöka vara peppande? Eller ska det vara liksom ett citat som bara för att? Vad tror vi? Alltså, jag gillar ju ändå trots allt. Jag tänker att det första veckan så kan vi göra lite enkelt för oss. Ska vi göra det citatet som du delade här om dagen? Bara det där om att du behöver inte kunna för att börja. Men du måste börja för att kunna. Ja. Det tycker jag är faktiskt ett väldigt bra citat. Just att du behöver inte kunna för att börja, men du måste börja för att kunna. Och det är, man kan grävas in i just det citatet så himla många gånger. För man kan bryta ner den väldigt mycket. Eller hur? Om vi tar bara första delen av citatet. Jag måste inte kunna för att börja. Alla börjar från noll. Så är det ju bara. Om vi säger nu att men du tycker det kan vara svårt nu med plugget lite grann.
Ja. Blir lite frustrerad nu med vissa, vad är det, näringsämnen och det här som du har lite problem med just nu, med protein och järn och allt där. Kanske det. Mm, lite grann. Men då är det liksom, ja men det är ju därför du, det är ju därför du går i skola liksom. Det är ju så är det med vilken skola som helst. Man lär sig ju i början. Får ett nytt jobb, du kan det ju inte i början. Som din träning idag då. Med bena och magen. Ja, det var en också grej. Så att, absolut. Det, jag fick vara försökskanin på Åsas träningar. Vilket kändes i benen kan jag ju tala om. Men det var skönt. Efteråt faktiskt. Det, jag kommer känna av det imorgon. Känner. Det kommer jag absolut göra. Men sen om man tar den andra delen. Det är liksom... Man måste börja för att kunna. Och det är det. Det är bara börja. Det är liksom, har du en idé, vänta inte. Kör bara. Var det än är. För jag tror att om du har en idé och du vill fullfölja den. Huvudsaken är att du har allting runt omkring ordnat så mycket som det går. Annars kommer det hindra vägen i alla fall. Ja, precis. För att jag menar, om du inte börjar nu utan du väntar 10 år till. Vem vet vart du hade kunnat varit? Om vi säger nu att jag har en idé som jag vill börja med. Men jag vågar inte ta steget och börja med det nu. Men om 10 år, då känner jag att, varför tog jag inte det där steget? Vi lever bara en gång. Och om vi... Då kan man tänka så här, men okej, om vi säger min idé då, just nu. Och så 10 år fram. Undrar vart jag hade varit då. Om jag hade tagit det steget. Eller hur? Så jag menar, det är ju... Ja, man kan bryta ner den där hur många gånger som helst. Och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Hur känns det? Fungerar det? Det funkar. Det funkar, det är ovant fortfarande. Men det här ska vi träna på. Det här är... Jag vet inte, det här har vi pratat om ganska länge, både du och jag, att starta en podcast. Jag menar, vi pratar ju väldigt mycket om allt möjligt egentligen runt omkring i vårat liv och så. Så jag menar, det jag tänker, det är många samtalsämnen, alltså vi har diskuterat om sådana här många gånger. Och det är som så här, men varför kan vi inte bara diskutera det över en kopp kaffe och spela in det liksom? Nej, men så är det. Det är lite så liksom idén kom nu med det här. Och jag är en gamer, det ska jag inte sticka under stol med. Jag älskar att spela tv-spel. Det har jag alltid gjort. Och jag tror det från början lite grann är anledningen, på grund av att jag är född med en hörselskada, vilket gör att jag tyckte att det var liksom nästan jobbigt att vara i brusiga miljöer, eller liksom vara tillsammans med någon och göra någonting, för att det var så svårt att fokusera. Så att jag tycker ju fortfarande att det är väldigt skönt att bara vara själv. Och det vet jag om att det är många av mina kompisar som kan intyga att de håller med om att det faktiskt är så. Eller hur? Och det är, jag handlar på hjärtat. Jag är stolt över att jag är en gamer. Är jag. Och du är PT igen? Snart. Snart, ja. För grejen är den, jag tycker att just det här namnet är lite roligt på grund av att det är så olika, det är som så här tvärs emot nästan. Den ena tränar. Sen är det att det finns ju många gamers som tränar på grund av att de måste vara lite mer alert i det de gör. När de spelar och allt sånt där. Jag vet inte hur det funkar. Nej. Men i vilket fall som helst så är det det jag lite grann tänkte. Det är väldigt rolig dynamik och skillnad emellan där. Det jag kan tänka är liksom när jag blev petad, jag vet väl att det är 5 år. Sen 5 år tillbaka, men sen kom barnen och livet och alla fördomar. Mm. När man har småbarn, vem ska ta hand om barna? Hur ska det här gå? Måste du åka hemifrån? Och kom alla frågor. Finns inget jobb inom det. Det är allt sånt där. Och det har du ju fått på dig nu. Men ja, jag tycker det är väldigt starkt jobbat. Och det är väldigt många som tycker att det är väldigt starkt jobbat av dig. Att faktiskt bara, ja men du bara vänder rumpan till. Och liksom bara, nej men det här ska jag göra. Så är det bara. Ja, men jag tyckte barnen var nog stor. Och de har ändå bra pappa också. Så att varför inte? Varför kan inte en kvinna, lika väl som en kille, bli
Peter att följa sina drömmar. Varför ska det hindra bara för jag är en kvinna och har 3 barn? Nej, så är det ju. Men det känns som att det är ofta så här så. Ja, alltså lite grann så är det väl så. Det tror jag absolut. Så då tog jag min chans. Ja, du nämnde ju om det du ville göra. Du hade lagt upp en plan. Och jag sa, kör bara. Du har pratat om den sen vi träffades att du vill göra det. Men du har inte kunnat. Nej. För det är liksom... Nu var det ju den att det fungerade på grund av att du... Den är just i stan, utbildningen. Sen kommer du vara tvungen att åka ner en sväng. Ja, exakt. Men så är det ju. Det går ju inte att komma ifrån. Men det skulle vara skillnad om du hade varit tvungen att åkt bort och pluggat. Då funkar det ju inte. Så som det är just nu. Sen Nej. Kan man kanske ha försökt fått det att funka. Men jag tror fortfarande inte att det är... liksom... Det hade inte varit kul att lämna barnen så länge på en intensiv kurs i Stockholm. Nej. Det hade inte varit. Nej. Det var ju därför jag tog chansen, för att det var upp just hos Östersund. Mm. Annars hade jag aldrig gjort det. Nej, precis. Men då var det ju den också. Nu är det ju den här... Tänk vad du hade kunnat ångra dig om typ... visst många år. Och så. Om du inte hade tagit det här steget. Mm. Så det är ju ganska häftigt egentligen med den biten. Det är ju det. Mm. Sen så skrev jag just bara för lite stund sen på min egen Facebook. Där jag frågade lite grann så här: hej, förslag på samtalsämne. Spy ut er vad man kan prata om. Jag tänker det, du Åsa får välja vilken vi ska prata om. Livet. Livet. Och det är Agneta Blennefalk som har skrivit den. Och när, alltså, jag tänker, ska vi bryta ner den frågan lite grann? Eller ska vi liksom bara tänka, nej, om jag säger det, livet, vad tänker du på då också? Allt. Mm. Finns det ingenting jag tänker specifikt på, utan det är nog allt. Allt runt om, omgivningen. Hur man mår. Mm. Ja. Ja. Alltså jag tänker liksom livet. Det är liksom... Vi går bara genom livet en gång. Och det är liksom... Ta vara på livet. För att vi, som jag precis sa, vi lever bara en gång. Och livet, jag tänker det att... Alltså det låter väldigt... klisché kanske, men det är liksom, sen är det många som inte vill det, men jag, i min värld så är det liksom den, hitta den rätta, bind dig med den, skaffa barn om ni kan det, skaffa en bra framtid, för det är liksom, grejen i den i slutändan blir ju den att, ja, men låt säga nu har vi barn, vi har efterkommor, alltså vi har människor som bär runt på vårat, alltså våra gener i nästa generation. Vi lever kvar på ett vis, fast i dem. Eller hur? Ja. Men det är, sen det finns ju de som inte vill ha barn. Och det är full respekt åt dem. Det är inget konstigt med det. Det är livet. Mm, det är verkligen livet. Det har sina kamper, det har sina glada stunder, men... Ingen kan komma och säga att det går där är som en ros. Att man går genom livet som en ros. Alla har sina problem. Ja, men det är ju det. Och det är man har ingen perfekt månad helt enkelt. Det är helt omöjligt. Och det där är ju just också om man tänker med livet lite grann. Det är lite roligt. För det är många gånger som... alltså jag fattar inte varför vi fortsätter göra det egentligen. Och så. Men jag tror det egentligen är mitt fel. Men... många gånger är det som så här, ja, men nu ska det bli en lugn månad. Nu ska det bli lugnt. Åh, nu kan vi ta det lugnt. Nu är det här problemet löst. Det dyker alltid upp någonting när man säger det. Jag tror det är bättre att bara tänka som att ja, det är som det är. Det är som det är helt enkelt. Det löser sig. Det blir som det blir. Vi kan inte påverka det mer än så här. Många gånger. Nej, så är det ju. Men jag tänker
Jag har kommit på ett samtalsämne som jag tycker kan vara ganska kul att diskutera kring. Och det är just träning och kosten i samhället 2020. Och även till exempel, vart tror vi att träning och kost kommer komma 10 år framåt? Vart är vi om 10 år inom träningen? Eller hur? Mm. Jag tänker så här, med alla kosttillskott som finns, alla mineralintag som finns, alla liksom dieter som finns, bara, alltså typ 5.2, alla sån här, det är typ cellrecept, det finns alla sån här olika sorters bantningsprogram och den biten. Tabletter. Ja, men det är det jag menar, tabletter, alltså kosttillskott. Vibrator. Ja, sådana här magvibrator, ja. Ja. Ja, men det finns jättemånga sådana här grejer. Om jag tänker, om vi säger så här, tänk bara på vad som har hänt de här 10 åren. Eller om vi säger bara från när vi var typ 10. Och hur mycket tillskott och grejer det finns och liksom tekniken idag. Tror du att det kommer kunna finnas i framtiden liksom, typ, ja, men låt säga en, jag till exempel följer en serie som heter Limitless på Netflix. Och där är det att han tar en tablett, och sen blir det att när han tar den tabletten, nu har inte det så mycket med kosten att göra, men det är det att han kan utnyttja hela sin hjärna, så han blir skitsmart och liksom kan klura ut de mest konstigaste ekvationerna, och han kan lära sig språk på typ någon timme. Och vi tänker att typ det, fast det blir att, ja men ta det här piller så blir det smal. Ja. Jag menar, sådana finns ju tekniskt sett redan, men funkar de? Eller är det en sån här man tror? Jag har inte testat, men jag tror inte på dem, i och med jag tror att man måste utföra arbetet med träningen och inte ta ett piller. Mm. Det är vad jag tror. Man kan inte ta ett piller för att bli smal, man kan inte vibrera för att bli smal, utan för att bygga muskler och bli smal måste man ju träna, i mina ögon. Mm. Ja, men alltså så är det ju. Det måste ju fysiskt, alltså, och egentligen så är det ju väldigt enkelt. Alltså det, jag tror många, och det är en sak som jag älskar, som min pappa brukar säga, att om du liksom, du måste röra dig mer än vad du äter. För det här med proteindrinkar och pro-pudding och allt sånt där, när de tränar. Problemet är ju den att om du vill gå ner i vikt men du äter pro-pudding, då blir det att det som din träningen egentligen ska bränt bort, då bränner den bort pro-puddingen som du precis har tryckt i dig. Förstår du? Det beror på hur mycket jag tränar. Idag drack jag faktiskt en sån, men det är på grund av att jag tränat 3 timmar också. Mm. Ja, men då tycker jag att det är en annan sak. Om vi säger, ja men pappa kan cykla Vättern runt. Det har ju han gjort. När det är typ såna grejer, då, när du måste ta ett extra intag, så tror jag det. Men just att det är så många, och det lägger man märke till när man jobbar i butik, men det är alltså helt upp till var och en. Jag tycker ju dock att, jag menar, du kan inte dricka dig smal på det, dricka pro-pudding eller en sån här pro-shake. Alltså du dricker det, men du tränar inte och hoppas på ner i vikt. Jag skulle säga att det blir negativ, en motsatt effekt i sådana fall. För då blir det att du trycker i dig extra protein. För att tro att man går ner i vikt, ja. Ja. Men det är som att ta bara socker. Mm. Jag fick ju frågan, jag råkade ta en tårtbit och kolvade som en fråga. Äter du socker? Ja. Ja, men det trodde inte jag om det. Ja, men jag måste ju få ge mig något av socker av något slag, för att liksom, i och med att det är mycket, jag tränar snitt 14 timmar per vecka, då måste jag ju få ge mig fett, kolhydrater och sånt där i alla fall. Fast det finns depåer i kroppen för vissa saker, så måste jag ändå äta det för att fylla på. Mm. Och förbränningen på den där tårtan som jag tog, den försvinner ju i och med att min kropp tränar ju snitt, som sagt, 14 timmar i per vecka. Mm. Idag bara 3. Mindre liksom. Ja, idag 3. Ja. Så jag tror att den försvinner väldigt snabbt. Men folk är ju så blind i att man får inte äta socker. Och det är där jag tror många fastnar.
Många äter, många tar bort socker helt och hållet och sen så kommer det en dipp då. Och då, då äter de mycket socker, då fastnar de igen. Istället för att, kommer, ja. Istället för att äta en tårta eller en bulle någon gång. Inte hela tiden, men då och då. För då hamnar man inte i den där dippen. För någonstans måste man ju unna sig själv. Ja, alltså jag tror också det är lite grann. För om du tar bort den helt, då blir alltså självklart så är det lite grann så här också. Vi människor från första början är ju egentligen inte byggda för att äta socker. För jag menar, det fanns ju typ inte på stenåldern liksom. De åt typ växter och kött, det var typ det de åt. Men vi liksom, men det är ju socker i allting idag. Så är det liksom att, och få någon att, alltså, det är ganska svårt tror jag att få någon helt sockerfri i dagens samhälle. Sen finns det de, alltså, stor eloge till alla dem verkligen som bara kan leva hela livet sen och liksom de tar bort det helt och hållet i, alltså, de tänker på vad de äter, de kollar så att det inte är socker i den maten de äter och de äter aldrig någon halvfabrikat eller hela den här biten. Stor jävla eloge till dem. Men jag tror absolut också på det du säger, att för jag menar, vi har ju provat sådana här cellreset. Så när man, alltså man städar ur kroppen i 10 dagar, man tar bort salt och socker och massa sånt där, typ trycker bara is protein och så. Det alltså fungerade ju jävligt bra, men liksom det, jag tror inte att det är värt det i längden personligen för mig till exempel, för att jag vet inte, det tar bort lite grann det roliga i livet med att typ få provsmaka och så där. Och jag menar, precis som du säger också där med att man, om du tar kanske, låt säga att du tar en bulle, kanske en bulle en gång i veckan. Nej, nu överdriver jag kanske, alltså mer eller mindre. Men om vi säger, för det är därför jag tror det är viktigt att man har bara en dag i veckan. Man kanske kan fuska lite grann. Men och gör man det, då tror jag det är lättare att man kan, om man vet om att nej, men nu ska jag försöka gå ner i vikt, nu ska jag bara äta den här, då blir det fortfarande att ja, men nu orkar jag med ett tag till. För tar du bort det helt och din kropp är van vid socker hela tiden, så tror jag det, alltså man blir inte rolig att vara med då. För att det, när det där sockerbegäret är som högst, jag kommer ihåg du och jag höll ju halv på att vilja slå ihjäl varandra när vi gjorde det där, för att det var inte roligt. Det var nästan skilsmässa. Ja, faktiskt. Jag kommer så väl ihåg det där. Så shit. Men sen när det gick över, då mådde vi ju hur bra som helst. Det är ju ingen snack om saken. Men att hålla i det hela tiden. Sen höll inte vi i det hela tiden. För vi... Vi gjorde det ju 30 dagar. Liksom. På det viset. Och visst, jag kan erkänna att man blir piggare och den där biten. Men jag blev piggare och den biten. Men jag skulle säga att mitt... Det var inte lika roligt allting. Alltså i vardagen. Väldigt lätt på ägg. Ja, jo, så är det ju. Samtidigt som jag det känns som att jag inte kan bli lätt på ägg. Alltså, skulle jag vilja säga. Men ja, det är som det är det där helt enkelt. Men om vi tänker, tror du med utvecklingen som sagt att det kommer kunna finnas, låt säga ett piller, att du äter det här så går du ner i vikt? Alltså, för det finns ju många sådana här där du säger, åh, ät det här, du kommer gå ner i vikt direkt. Det finns ju jättemånga sådana sidor redan nu. Men det är ju på grund av att många sådana här företag, nu tänker jag inte jag nämna något företag, absolut inte, men jag tycker att det är så en stor plojgrej. För att det är för att i vårt samhälle idag är det pengar åt mig, och vi är ett väldigt egoistiskt samhälle. För att det är väl verkligen inte bara pengar åt mig. Jag ska jobba så lite som möjligt, men jag ska ha så mycket pengar som möjligt. Eller hur? Mm. Det är ju det samhället vi lever i. Och just kosten, jag upplever att det blir att många liksom utnyttjar det där egentligen. Det känns ju nästan som det. Alltså som att, åh, ta det här pillret, du kommer gå ner så här mycket vikt på så kort tid. Men kommer du göra det? Ja, om de går ner, hur fort kommer de gå upp då om de slutar? Ja, jo,
till exempel. Men liksom, ja men, låt säga att du skulle ta ett piller en gång om dagen i, eller att, låt säga att du tar bara ett enda jävla piller och sen så, kanske inte om 10 år, men i framtiden någon gång, tror du skulle kunna finnas ett piller där du tar den och sen blir det typ efter 24 timmar till exempel, eller en vecka, då har du tvättbräda. Nej. Du tror inte det. Nej. Och sen kan man inte blanda piller, för många tar ju piller men de äter ändå socker. Mm. Och dricka, och det går ju inte ihop. Nej, alltså det slår ju ut varann. Det är ju som att om vi nu säger att du skulle ta ett piller som förbränner fett, som ökar fettförbränning till exempel eller så där. Varför skulle du då trycka i dig någonting så att det blir ju som en jämn linje istället för att du ska droppa ner i vikt för att du äter det där. För det jag har sett jättemånga också som precis som du säger, de bara, det här kan gå ner i vikt utav, det här ska jag dricka, det här kommer jag dricka, så jag dricker bla bla bla, så kommer jag gå ner i vikt. Ja. Men liksom, visst, du och jag dricker ett kosttillskott, nu ska vi inte nämna namnet, men det är liksom ett kost- och näringstillskott, men det är mer för att vi äter ju precis som vanligt annars. Men det är det att vi känner det att vi behöver de här extra vitaminer och mineraler. Proteinet också. Ja, alltså ja, det är väl inte protein i det. Mm. Men liksom, vi känner att i maten idag är det inte lika mycket näring som det var förr. Och därför så tycker vi att det är ganska viktigt att man får i sig de här. Det är liksom, ja, och sen att vi rör på oss mer. Ja, vi är ju väldigt aktiva. Ja, alltså... Vi är väl mer aktiv nu än vad vi var för ett år sedan. Liksom. Det är ju, ska vi inte sticka under stolen med. Men om du tänker så här. Till 2020. Vart är du då? Nej, 2030. Vi är 2020 nu. Om 10 år, vart är du då? Jag vet faktiskt inte. Nej. För men är det liksom, då är du 40. Tänk dig den. Barnen är då 13, 14 och ska fylla 17. Förhoppningsvis är ju Peter då. Ja, nej men ja, absolut. Jo, men att jag jobbar som det på heltid. Ja. Att jag inte har ett annat jobb. Och att jag får jobba och inspirera så många som möjligt med träning. Och även kostrådgivning. Mm. Jag hoppas liksom... Ja, men det är det också som är... Det är därför också som jag tror det är väldigt bra att hoppa på det redan nu. För vi lever ju i ett samhälle där det är verkligen liksom... Vi människor är... Alltså, och de senaste typ 30-40 åren, vi är... Inte alla, men generellt, vi är ju fetare idag än vad vi var förr. Och det är ju ingen snack om saken. Men det är ju allt halvfabrikat och godis och allting. Det är ju socker i allt. Sen så tror jag att man prioriterar fel. Många väljer soffan istället för kanske att gå och vara på en gruppträning. Och göra det istället. Mm. För i och med att man tränar blir man ju piggare. Och man får ju bättre immunförsvar. Man blir mycket mer starkare. Och man har bättre välmående. Men det är en sak som folk glömmer bort. Mm. Folk vill bli piggare. Men vad gör man åt det? Ja, alltså det håller jag helt med om. Alltså det... Eller liksom... Och sen tror jag också, just som du säger också, folk väljer soffan. Men jag tror även också det att folk väljer den där att ta en bulle till. Eller hur? Lite grann. Förstår jag menar? Om det finns... Om du är på ett... Du är hemma hos dina släktingar på ett kalas. Och det finns tårta och kakor. Låt säga att du tar en tårtbit. Men att man känner att nej, jag behöver ingen mer nu. Men det är det här begäret som att gör att man bara jag ska undan en till. Jag ska ta en till. Och de bara äter och äter. För egentligen så är det ju, jag tror det är så för många, att om du tar en godisbit eller en marshbar, det är ju gott i 30 sekunder medan du tuggar på den, men du mår ju inte så jävla bra i magen sen. Nej, men så är det ju. Så att, ja. Så att det är det. Själv om 10 år. Jag
törs inte säga, för alltså jag vet, alltså jag älskar mitt jobb, det gör jag. Men jag har ingen aning om det är så att kommer jag fortsätta jobba med det? Kommer jag utvecklas mer inom det? Jag har ingen aning just nu. Du vill ju jobba som marknads... Ja, alltså det, jag vet inte riktigt vad jag egentligen vill göra just nu. Det, alltså... Både ja och nej till den utbildningen och marknadsföring. För det känns som att, vad ska jag med den till? Idag. Jag har ingen aning. Det, alltså jag går fram och tillbaka. Vad, ska jag plugga något? Ska jag inte plugga något? Ska jag försöka bli ICA-handlare? Eller ska jag bara liksom jobba på som vanligt och stötta dig och barna? Men om 10 år kanske vi har varit ett eget företag. Ja, alltså typ det. Däremot kan jag känna att jag tittar på, men det, och det är ju ingenting som kommer påverka mitt jobb eller någonting. För det är mer så här kvällsutbildningar. Men det har mer liksom mer som en livsstilscoach till exempel. Eller så där. Det har lite mer med träning och hälsa att göra. Men jag blir inte typ en PT, utan kanske typ mer dietistaktigt, tänker jag. Eller typ att folk kan kontakta en för att de vill ändra livsstil. Men vi får se, alltså det, jag har ingen aning. Ena dagen vill jag göra det här, andra dagen vill jag göra det här. Ena dagen vill jag starta någonting på YouTube och göra spelvideos. Men det är inte bara att börja. Man måste ha en plan. Självklart så är det där som vi pratade om citatet, att det är bara att börja för att lära sig. Men samtidigt så är det den att jag vill ha en liten plan på vad jag vill, vart det ska komma. Men vi får ju se helt enkelt vad vi har om 10 år. Mm. Förhoppningsvis är vi fortfarande gift. Ja. Ja, det hoppas jag. Hur länge har vi varit gift nu? 4. Är det 4? Inte 5? 2016. 16. Ja, men precis. Det var det. Ja, det var 4 år. Herregud. 4 år gift i september. 24. 5:e året. Ja, men visst är 24 september. Mm. Ja, jag var tvungen att nästan ta med ringen för att kolla. För att tjuvkika. Men, nu tänkte jag att vi ska ta och avsluta det här lite grann. Men du, Åsa, ska få ge mig en utmaning den här veckan. Som du tycker att det här ska du göra till nästa vecka. Det behöver inte ha någonting med träning att göra. Det kan vara vad tusan som helst egentligen. Kan du tänka dig en utmaning som tycker att det här ska du göra? Du måste suga på den karamellen. Du får börja. Vadå du får börja? Du får börja. Nej, men vadå jag får börja? Man måste suga på den där karamellen lite grann. Okej. Okay. Men okej. Okay. Jag tänkte att du skulle få ge mig en. Och sen nästa vecka så ger jag dig en. Mhm. Så kör man varannan, tänker jag. För att det då blir det lite mer inriktat på vad. Jag skulle nog vilja se dig att gå och gymma i alla fall 2 gånger i veckan. Två gånger den här veckan. Och inte lyfta för tungt. Ja, men jag kommer inte kunna lyfta med armarna den här veckan. Jag kommer tvungen att vila armarna. Men jag får träna ben och mage då. Mm, att du kommer igång och träna. Absolut. För det har jag fått bevis på idag. Att du behöver. Tänkte på det då? Med benträningen där. Och magen. Ja. Så träning behöver du. Mm. Ja, nej, men det tänker jag inte sticka under stolen med. Men det blir ju skitbra. Om inte du gör det, så får jag välja 3 övningar. Okej, okay, jag kommer träna. Det säger jag direkt. 3 övningar. Och jag ska göra en triset åt dig som du gör 3 gånger. Som jag måste göra om jag inte gör det? Ja. Oh my god. Okej, okay, jag kommer gå iväg och träna. Det är en sak som är säker. Det händer ingenting imorgon, va? Nej. Det hade vi ingenting planerat imorgon? Nej. Då går jag imorgon första dagen i alla fall. Herregud, dina sådana där jävla sätt alltså. Åh, jäklar. Ja, det var inte direkt sugen på vad jag gör.
De är så jobbig. Ja, ja, nej, men det är bara fixa det så helt enkelt. Mm. Men tack så jättemycket för att ni lyssnade. Så syns vi nästa vecka. Det gör vi. Mm. Hej då! Hej då!